så att jag hade tråkigt i grävmaskinen. Och jag började titta på Blocket och så titta på motorcyklar, så fick jag se en Honda CBX. I slutet på 70-talet. Det var ju, när jag åkte då på den tiden, det var ju drömmaskinen som man aldrig kunde köpa. Den ska jag ha, tänkte jag. Så jag ringer ju då och den var ju såld direkt. De är ju samlarobjekt de här, va. Så jag ringer till min kompis i Kristinehamn och beklagar detta. Jag känner mig ledsen. Din idiot, säger han. Du ska inte ha en sån. Vad ska du ha den till? Det är ju ingen nytta med den liksom. Utan du ska ha en ryss, sa han. En Ural. Ja, vadå liksom? Vad fan? Snackade i mössan här. Men till slut har han övertalat mig och försöka få tag i en sån då. Och jag söker efter en, för det lite kort, så köpte jag en av Anders. Han skulle ta hem en åt mig, bilder och så bra ut. Det var ju ett vrak när den kom. Knappt den fungerade. Jag tänkte, det här är ju botten, jag kör i sjön, tänkte jag. Men sen började jag plocka med han lite undan för undan så här. Och till slut så blir man ju helt besatt av det. Min vän Gideon, han köpte en motorcykel som jag blev kär i. Och då tänkte jag måste också ha en. Så det tog ungefär 1 år, men sen hittade jag min egen. Köpte. Och ja, på den vägen är det. Efter att jag köpte den så jag trodde jag skulle bara hoppa på och köra den, men tyvärr så gick det inte riktigt så. Det tog ungefär 2 till 3 år innan man kunde köra den. Så det var mycket garage, mycket meck, mycket problem att lösa. Som tur är så hamnade jag i den här klubben med helt fantastiska människor och fick massa hjälp, tips, råd. Så till slut så jag var med och åker. Jag har haft en Suzuki innan. Jag sålde den och så skojar jag. Nästa gång jag köper hoj så ska det bli en rysshoj. Och där är jag nu då. Liggande skruvande på en gammal rysshoj. Ja. Jag och min granne stod i våren 2013 i mitt garage och surfade på min garagedator och fick se omslaget på handboken till en GP MT-16. Vi brast ut samtidigt och sa, det här är det fulaste vi har sett. Vi ska ha sånt där. Punkt slut. Vad är det? Jag har ingen aning. Vi ska ha sånt där. Och vi skäggar ju på fortfarande då. Ja, min kommer från Huddung. Nej, vad heter det? Tärnsjö. Åke Jansson hette han. Han är ju tyvärr inte kvar i livet, men vi fick köpa hans hoj. Så hämtade vi en i Enköping. Så var vi ute i Huddung och hämtade en täppeshoj. Sen bodde jag i garaget till 2015 på våren. Dygnet runt med alla kronor och öre fördelade. Men det är värt varenda öre. Varenda öre. Det är kvalitetstid. Punkt slut. Ja, jag hade aldrig haft någon trehjuling. Så att det var dags att testa. Så jag såg er på mässan. Så tyckte de var häftiga. Så nu har jag hittat i Heby utanför. Och i närheten av legendariska Morgongåva. Mitt eget intresse och så har man ju en part som man måste
Ja, ni förstår va. Och då var det ingen sån här japanare eller sån här dammsugare eller mellan filerna utan bum. Det var okej. Så ja, på den vägen ner. Jag köpte den i Polen, ja. Jag kunde i alla fall starta den och rulla på den på färjan. Och sen när jag skulle av så var det väl lite svårt att starta, men den kom igång i alla fall så att den kom hem. That's it. Ja, det började med att jag funderade på hur jag ska ta mina barn till skolan och förskolan. Moppe funkar ju inte, för där får man inte vara mer än 2 möjligen. Och bil var ju hopplöst i och med att det var kö i stan och så vidare. Så att jag tänkte, nej fan, det här måste finnas en bättre lösning. Och tänkte jag, en hoj med sidvagn, det borde ju vara något. Så jag kollade lite på Blocket och sånt där och hittade en massa BMWs och sånt där. Och sen såg jag de här konstiga ryska grejerna. Och då tänkte jag, fan den där... Det är kanske en bra hoj, och ryssarna de vet ju att bygga enkla prylar som är utan status och sånt där. Och det gillade jag. Det tyckte jag var häftigt. Alltså när många som jag träffade, hojgubbar och sånt, de hade ju fantastiska föreställningar om hur det var att köra rysk hoj. Liksom. Att de går sönder, att man måste mecka med dem hela tiden. Och det var ingenting att satsa på, utan man skulle köpa en HD eller en Honda eller någonting. Men på något sätt så var det ju de här sidvagnarna som man gillade, och fan, det ska ju bli en sidvagn med rysk stil. Det var ju viktigt för mig. Jag ville ha en sån, en riktig hoj. Men jag köpte ju då en som var direkt importerad. Sprillans ny. Och så dålig den kunde vara med andra ord. Och ja, jag vet inte om jag lärde mig något av den, men intressant var det i alla fall. Den hade jag i 15 år. Det var en kompis som körde sönder den åt mig för sig, så att den stod ju still de sista åren. Sen sålde jag den. Och sen låg behovet och det låg och pyrde lite lätt sådär. Och sen råkade jag läsa en bok som hette Sovjetiskt järn, och sen blommade det ut igen. Jag kände att jag måste ha ett ryskt järn en gång till. Och då vill jag ha en sidventilar för de är så snygga. Så det finns ju inga rationella skäl. Gör det. Jag antecknar här ombesiktning. Du borde bli polis alltså. Så. Ja, det får gå för den här gången. Men... Ja, jag så sant som heter Torbjörn Sotterman så ska det här aldrig hända igen. Ja, det är bra. Ja, som jag sa alldeles nyss att jag inte kunde köra det på en gång. Det visade sig att den motorn helt plötsligt stod still. Den gick inte att rubba. Och då tänkte jag, jaha, då har den skurit. Så jag satte igång och skulle öppna den, kolla vad som har hänt. Den hade inte skurit. Vilket var nyss. Så jag fortsatte att gräva, och där inne i motorn så hittade jag en trasig kolv. Sen tidigare reparationer av tidigare ägare. Som helt enkelt hade kommit mellan kuggarna där inne och gjort stopp. Ja, det var bara rensa. Slänga ut och fortsätta att köra. Ja, så är det. Det första jag gjorde det var ju att jag satt mig på, där jag inte kört sidvagn sedan 70-talet. Tänkte jag, undrar om man kommer ihåg detta. Jag sätter mig på den och så får det igång den, och sen bränner jag upp i skogen där och sen ner för en backe och upptäcker att det var inga bromsar på den. Och så det blev en stor buske. Busken ser ut som du har kört över den med en stridsvagn ungefär, och det bara får kvistar åt alla håll, men det gick ju bra. Busken bromsade mig. Jag har ju mitt första ventilras på Brunkullsvägen i Heby kommun. Det var inte allt för roligt. Det var många topplock och det var hela balletten. Det var inte så jävla roligt när vi kom fram i Estland med sprucken vevaxel heller.
Det var fruktansvärt surt då. Men man vänjer sig. Det är bara att bryta ihop och komma igen. Ja, det var en riktig hoj. Men den hade ju sina brister och krämpor. Det var en gammal hoj så den hade lite ålderskrämpor. Så att det blev ju till slut i alla fall så att jag fick lära mig skruva. Och det var ju bra. Det var en bra läxa. Jag lärde mig nästan allting om hoj. Jag visste förut att det var generatorn satt någonstans och hur den funkade. Men på vägen nu så märkte jag att fan, för varje grej man lärde sig desto klokare blev man. En kolv gick av, en vevstake blev krokig. Ja. Så det blev en liten renovering. Så nu är den på gång igen. Det var mycket skruvar i början där. Den gick på en burk, den gick på 2 burkar, den gick utan, det gick inte alls. Och det var, ja, skaffa nya förgasare. Sen fick man den i alla fall att gå. Så då hade man ju lyckats jävligt bra tycker jag. Ja, det gick åka iväg med direkt, men det kom ju inte så långt då. Det här är min Dnepr MT16 som kallas för Matrushka. Jag kallar den även för järnvinge för att den påminner lite grann om andra amerikanska vingar. Den driver på sidovagnshjulet också. Så det är väl nästan ingenting som kan stoppa en sån här maskin från att komma fram. Underbar att köra. Ja, det är också en grej man har blivit inlurad i liksom. Men det är ju ett jävla skönt gäng. Så är det ju. Man kan ju liksom inte låta bli umgås de här gångerna. Man upptäcker att man är trygg i alla fall. Så där ute. Och sen kan man ju prata allt möjligt och skoja med varandra. Framförallt det tycker jag. Man kan dra lite skämt och vara lite elak till varandra. Och man tar liksom som det va. Jag tycker om den sortens humor. På något sätt. Så att det är bra. Det tycker jag. Jag har varit med i många klubbar men så här långt är nog bland de bästa. Men det är väl för att det är ett gäng med, ska jag säga, stollar. Det är nog den mest aktiva och engagerade klubb jag har stött på någonsin faktiskt. Nästan lite påflugen sådär, men på ett charmigt vis. Ja, det är ypperligt. Det är en gemenskap som jag har saknat i mitt liv. Och så är det. Den biter vi ihop i. That's it. Bara varit med ett tag. Och jag har inte träffat alla. Det här är första gången som jag träffar er. Det verkar vara riktigt roligt. Ja, det är nog det bästa som har hänt sedan Livgardet i Kungsängen öppnade, tror jag. Det är ett riktigt gäng där. Fixar allt.
Vad gör de? Ja, allt. Det är alltså atmosfären, glädjen, sammanhållningen. Och sen de här fullständigt horribelt galna resorna som de är obetalbara. Först så var vi med i en annan förening som var så rolig kanske, men som man träffar folk på i alla fall. Och sen bildade vi en ny klubb som den här. Och då blev det ju riktigt jäkla roligt. Alltså otroliga människor, enormt mycket glädje och respekt och kamratskap. Och det hade man aldrig kunnat tro när man köpte hojen. Ja, ett minne kommer jag ihåg förstås. Det var ju när min hjuldämpare lossnade och blev överkörd av en lastbil. Och vi la oss på trottoarkanten och smidde ut den liksom med en hammare och sen satte fast den igen. Det var väl lite häftigt. Det gör man ju inte med en japanare. Ett stort ögonblick var ju när vi åkte till Berlin vi hade en föreställning om att när vi ska åka till Berlin då ska vi åka i kolonn på den här Unter den Linden ända fram till Brandenburger Tor och solen ska skina. Och då tänkte jag på det hela resan. Det är sällan det blir så som man drömmer om. Men faktum är att det blev precis så som jag drömde om och ännu bättre. Vi stannade där, vi körde den här kolonnen. Massor av solljus och det var en häftig stämning. Många tyskar som hade anslutit med sina sidvagnar. Så det blev ett minne för livet och just det ögonblicket, det kommer jag aldrig glömma. Det var väl när jag tog isär kardanknuten i bak och hittade att någon istället för en bricka hade använt ett 2-kopek-mynt. Ja, precis. Det öppnar som en tidsportal till det gamla östblocket egentligen. Det är fascinerande. Har du kvar myntet? Det har jag, någonstans.